Det är torsdag den 13 september. Du tittar på dina lokala nyheter i Västmanlands Television. Emil uppvaktades efter Paralympics och de ska bygga en fantasivärld i Kungsör. För en och en halv vecka sedan tog Emil Andersson från Arboga brons i bordtennis i Paralympics i London. Och idag så hyllades han av sina skolkompisar när han kom tillbaka till Ulvegymnasiet och bordtennisgymnasiet där han läser. Han leder. Hit, hit. Hurra! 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 Gratulerar Emil till bronset. Hur känns det? Ja, tack så mycket. Jo, men det känns jättekul. Jag har ju drömt om det sedan jag var liten, så det känns väldigt roligt. Och ändå är du fortfarande ganska ung. Tänker du nästa Paralympics 2016? Ja, men det tycker man ju nu när man har varit där och sett alla upplevelser och alla grejer där. Och så är absolut, det siktar jag på i alla fall. Du har hela Ulvegymnasiet här som kommer in bakom oss och ska gratulera dig. Hur känns det att bli så uppmärksammad här? Nej, men det är väldigt roligt att folk ser upp till en och att de har följt en när man har varit där borta i London. Så det är väldigt roligt. Du är inte blyg? Nej, bättre nu än innan jag åkte till London i alla fall. Du har fått lite uppmärksamhet på vägen? Ja, precis. Och man har blivit lite mer van, så det är bra det. Det är stort. Känns kul för han. Han har nått det han ville nå. Du har ju gått med honom i skolan. Hur hårt har han satsat? Hur mycket har ni märkt? Ja, riktigt hårt. Han har ju inte haft jättemycket lektioner bara för att han har kört pingis det mesta. Så han har satsat riktigt. Nej, han är en bra kille. Han kämpar hårt. Det är kul för han. Ja, det är kul för Ulve. Det visar ju ändå att vårt RIG och vårt bordtennisgymnasium fungerar väl. Men framförallt är det Emils prestation. Det är han som har nått den här framgången. Och vi har ju bara varit en bidragande orsak i bästa fall. Hur stolt är ni? Jag är oerhört stolt. Det här har aldrig inträffat i Ulvis historia förut och kommer förmodligen inte att inträffa i min närvaro här på Ulvi i fortsättningen heller. Utan 2020 som sagt, då går ju inte Emil kvar här, men då tror vi att han tar guld. Du, hur tänker du nu framöver? Hur ska du fortsätta? Jag tar nu ett fjärde år här på gymnasiet och så ska jag träna på. Och så efter det så får jag se hur det blir. Liksom. Om jag har något deltidsjobb eller om jag ska träna på heltid. Vi får se lite. Det beror på vad som det blir efter det här. Hur har du firat då, din medalj? Jag har inte firat faktiskt än. Det blir nu helgen så jag får se vad som händer. Det blir en överraskning tror jag. Stort grattis igen. Ja, tack så mycket. Ja, det är härliga bilder. Idag så finns det fler överviktiga än normalviktiga män i Sverige. Det visar en ny undersökning som Livsmedelsverket har gjort på 2000 vuxna svenskars matvanor och som Ekot har tagit del av. När det gäller kvinnor så är siffrorna något lägre. Svenskarnas matvanor har blivit bättre men vi äter fortfarande alldeles för mycket socker, salt och mättat fett. Svenskarna äter för lite frukt, grönt, fullkorn och fisk och 15% av vårt energiintag kommer från godis, läsk och chips. Många unga dricker mer än 4 liter läsk varje vecka. Och enligt Livsmedelsverket är det oroande siffror som hotar den svenska folkhälsan. För personer som äter mer socker och mindre grönsaker drabbas oftare av fetma, diabetes, hjärt-kärlsjukdomar och cancer. En miniatyrmodell av Svealand, Sverige eller varför inte hela Skandinavien som ska sätta Kungsör på kartan. Ja, det är i alla fall visionen för de entreprenörer som har köpt de gamla bläckislokalerna i Kungsör för att förvandla dem till vad de kallar regionens största turistattraktion. Det här är ett minilandskap av i första hand Svealand där vi kommer att ha städer där vi kommer att ha båtar, där vi kommer att ha tåg, där vi kommer att ha bilar och allting. Och nu har vi sett att i Kungsör så ligger det ungefär 4 miljoner inom 15 mils avstånd. Kungsör och E20 och E18 går förbi här. Problemet är att man inte stannar, va? Men vi vill sätta Kungsör på kartan. Va? Det är en fantastiskt vacker ort. Va? Inspirationen kommer från Hamburg, vars miniatyrlandskap har över 1 miljon besökare om året. I Kungsör ska det byggas upp på tredje våningen i de gamla bläckislokalerna med utsikt över Mälaren. Det beräknas ta drygt 2 år och ett 20-tal personer kommer att anställas för bygget. Och det kommer att krävas en hel del jobb.
Det är ju en gammal stabil byggnad. Det krävs naturligtvis visst underhåll och vissa förbättringar. Vi behöver handikappanpassa, vi ska sätta in nya hissar, vi ska ha en ny entré eller planerar för en ny entré. Och målet är, som de säger, att sätta Kungsör på kartan. Anledningen till att vi är här, det är för jag är kungsörare. Vi är tre som är kungsörare. Och anledningen till att vi gör det här, det var att vi visste att vi hade den här fabriken på orten. Och vi läste för ett år sedan, då var jag väldigt frustrerad, att i Västmanland var det dåligt med turist- och besöksverksamhet. Och i Kungsör så stod det noll. Och det här fick mig att tänka om. Och då hade vi en diskussion om att vi måste göra någonting. Och det här var ju någonting vi har pratat i flera år om att göra. Det är väl en vision att vi kan göra det här. Och det här är ju någonting som blir en turistattraktion. Och det här kan ju lyfta hela kommunen. Men om man sätter Kungsör på kartan, varför ska man gå inomhus och titta på modeller av det man faktiskt kan uppleva utomhus? Nej, men de kommer ju uppleva det utomhus, därför att vi kommer ju se till att det finns olika aktiviteter runt om också. Så att vi kommer ju ha en restaurang och naturligtvis på sommaren har vi restaurangen utomhus. Och så det kommer att bli mycket sådana grejer också. Ja, jag ser fram emot det här. Det är jättespännande. Det är nästan som man är sömnlös på nätterna för iver att komma igång. Är du en av dem som har drabbats av förkylning så här på förhösten, då är du inte ensam. Skolan och arbetsplatserna är nu igång på riktigt efter alla ledigheter och virusen frodas när vi vistas mer inomhus. Förra veckan sjukanmälde sig 3,9% av svenskarna enligt siffror från hälsoföretaget Previa. Och det är förkylning eller vård av barn som är de vanligaste orsakerna. Och stanna hemma en extra dag från jobbet för att bli riktigt frisk från förkylningen. Det är Previas tips för att inte smitta andra. Nu så säger vi tack för idag och önskar trevlig kväll.